Jag ser ut som en nöjesguiden-blogger. Hashtag surdeg. Hej! Tja, du jävlar. Är det på riktigt? Yes, det var det här vi pratade om sist. Spökjakt. Spökjakt. Vart? Där uppe. I himlen. Vinden. Shit alltså. Jag har hört att det ska spöka där på riktigt. Där. Tror du på spöken? Ja, lite. Selfie. Kom, nu drar vi. Nu drar vi. Häng med. Vad gör du nu då? Nu tar jag den hemsökta hissen. Oh. Push the button. Hur känns det än så länge? Det är tänt. Det var kanske vi som tände. Nej. Okej. Nu är vi vid trappen här. Välkommen in till mentalsjukhuset. Okej, vart befinner vi oss nu, Ellen? Ska vi berätta lite först? Okej, det här är våran vind. Massa förråd. Det är helt tyst här inne, fast ändå massa ljud. Vad har vi hört om den här platsen då? Vad har vi att säga? Så man har ju hört att det ska trava runt folk här. Hästar? Kloppet i kloppet! Okej, ska vi köra? Är du redo? Ja. Vart ska vi gå först? Jag har en känsla av att den där dörren där bak vilar på hemligheter. Det står ju faktiskt stäng dörren! Är det djävulens port? Ja, sangria. Med lite blod. Okej, ska vi röra oss ditåt först? Se om vi... Gud, vad rädd jag blev. Oh, skugga? Nej, det var något som visslade lite. Jag blir ju rädd på riktigt. Det här är på riktigt. Jag vet. Okej, vi går till något mer upplyst rum. Gud, det är så mycket ljud. Vad finns det här inne då? Alltså, det som slog mig först... Jag såg ju det här. Hur normalt är det här att hitta på en vind? Ett foster. Nu känns det som det har lagt sig det värsta. Vad säger du? Ja, vi kanske haft fel om den här platsen hela tiden. Var det något där? Nej. Ah, ska vi gå till nästa rum? Ja, låt oss. Ja. Ska vi röra oss hitåt? Ja. Kolla, de varnar oss. Släng dörren. Går vi in här. Åh, helvete. Känner du hur det luktar? Av ålderdom, ond, bråd, död. Nej. Okej, Ellen, vart är vi nu? Jag har hittat något som ser ut som ett vardagsrum. Alltså det finns en byrå, hylla, några gamla väskor, en gran. Ska du dra dina första intryck? Hur känner du när du står här? Kan vara folk här, fast... Man känner sig nästan lite övervakad. Ja, fast det kommer jag inte tro på förrän jag ser det. Stå still. Rör dig inte. Det är något bakom dig. Är du seriös? Ja. Vänta. Jag pallar inte, Pelle. På Nej, riktigt. Nej, men du. Det var bara Ernst. Ernst, din jäv... Undrar varför det luktar barfota man här. Gamle man. Gamle. Gå och lägg in lite silva. Vad har vi här? Kolla, vågar vi öppna? Gört. Männen kring Kristus. Det låter som att försöka kristna av det här. Det är en bibel. Ja, ser du på korset? Ja, den heliga skriften, bibel. Är det Carolas väska? Oj. Vad är det för något? Det är som en vägkrok. Skövde. Oj. Är det Skövde? Har vi undersökt här ordentligt, tycker vi, eller? Ja. Kolla. Latin. Hissmaskin i rum. Ja, vad tror du det kan betyda? Det ser lite satanistiskt ut. Jag tror att jag kan ha hört om det här. Är inte om man säger det här tre gånger så tillkallar man en ond ingenjör. Ska vi dra ett sista varv då? Shit, den där kranen. Tappade den förut? Nej. Funkar den, tror jag. Okej, nu rör vi oss tillbaka en aning. Ellen, led vägen.
Här, kom hit. Nu är vi tillbaka där vi började. Ska vi gå till vänster? Ska vi låna lampan? Berätta vad du ser. Ser en fläkt. Carola! 20 tum ser vi. Ta någon 20 tum. Ska vi? Skål. Skål. Skål, ska vi gå? Kolla, en surdeg. Jag fokuserar på dig så står du där. Så. Där var våran vind. Ja. Vad roligt att ni ville följa med och titta. Jag hade ingen val. Kom också ihåg att... Likea videon, tummen upp. Följ oss på Facebook. Instagram finns vi också på. Jag har en blogg. Alla länkar finns där nere. Lämna gärna en kommentar också. Lämna en snäll kommentar. Och har ni något elakt att säga så håll det inombords. Vi säger väl... Tack. Och förlåt. Ja, nej, här är... Det händer ju ingenting här. Det där är outtake. Ellen snubblar på någons bråte. Det var ju lite kul.